matcha. Idag ska jag till Umeå spela träningsmatch med landslaget. Det ska bli askul. Men liksom innebandy landslaget. As roligt. Jag var orolig för att alltså för förra gången, eller för alltså innan man hade haft uttagningar typ så här, då var vi så många så de delade upp som landslaget i 3 lag och så fick vi med oss varandra och sen lånade vi tröjor som jag antar vi ska i Karlstad när vi spelar SM. Alltså det är sjukt, alltså det är typ junior och storlekar dammodell och liksom jag som är lite ja det är lite svårt för mig, eller inte svårt, det blir bara jobbigt typ, så jag kan inte röra armarna för de är så tajt här och typ ja, äckligt typ om någon hade ritat typ en prick med typ en liten blyertspenna på min rygg så hade det syns igenom för att den är så tajt. Men ja, det blir väl bra typ. Igår var jag med Hanna, såg ensam mamma finalen. Alltså gud, jag hatar det programmet nu. Alltså verkligen, så har de typ så här en välj och sen typ nu bara ja, det är Jimmy men det ser annorlunda ut idag och jag och Christian är inte ett par längre. Alltså man säger blä. Men ja. Hej då ni som, eller ja, ha en bra dag. Ni som jobbar, ni som går i skolan, ni som sitter hemma och ser på TV. Ni som sover, ni som sänder med mig. Nej men.